Nu så ska vi passa på att visa ett vanligt fel på de här XK-bilarna av årsmodell 2001-2006. De som har de här separata nackstöden. De här nackstöden, dels ska man ju kunna justera dem upp och ner med en knapp. Men de ska också ändra sig när man lyfter så här. För att de ska gå fritt från solskyddet. Men nu hör ni här att här låter en massa i den här, men det händer ingenting här. Nackstödet rör sig inte. Och varför är det så då? Jo, det är för att vajern som fäster nackstödet i den här motorn, den har på något sätt hoppat av. Som ni ser så är den stolen bortmonterad där, och eftersom jag skulle köra ut den här bilen så har jag fått generöst nog en liten pall att sitta på istället. Men vi ska titta här borta där Dan håller på och lagar vänsterstolen. Han ska även laga högerstolen. Då har han alltså plockat ur stolen och bilen. Det är faktiskt förhållandevis lätt. Den sitter med fyra skruvar, eller hur? Yes, yeah. Det är fyra skruvar. Yeah. Och sen såklart några snabbkopplingar. Och sen måste man ju då klä av så att man får upp skinnet på det här viset. Vad är det du har gjort här nu med den här kabeln, Danan? Den kabeln ska förkortas. Och det har man förkortat med ungefär 12 mm. För att det ska komma längre in i själva motorn. Så driver den mycket bättre. Ja. Det är alltså så att höljet är lite för långt från början helt enkelt. Så att då kommer inte den här tillräckligt långt in och då kan den hoppa ut. Och sen så att nu är han redan egentligen färdig på denna. Den är på väg att sättas ihop. Mm. För du har satt någonting här utanpå. Vad är det? Ja, det finns en... vi brukar limma ihop den med krympslang så att den håller väldigt bra. Det ska vara på plats. I bästa fall kunde man ta bort hela den, men då förkortar man med 16-17 mm, då är det för mycket. Så då är det bäst att göra så här. I alla fall, nu är det helt och ska monteras tillbaka. Då gör vi så enkelt som helst. Vi trycker in den i själva motorn. Så, fast jag har inte intryckt hela in som ska på sin plats. Så. Och så tar vi hålet här. Och trycker in. Så. Det ska komma så här. Och så när jag trycker in nästa gång, då blir det längre in. Då hoppar den in. Men innan jag gör det, då måste jag skruva loss en skruv till. Och sen är det bara, sen är det som de säger i vad heter det, verkstadshandboken, att refitting is the reversal of the removal procedure. Så att då ska alltihopa kopplas ihop igen. Vad är detta som sitter här förresten? Det är ryggstöd. Det är typ svankstödet, ja. Det är en sån luftkudde. Så den luftkudde som kommer ut eller in. Mm. Man blåser in med en liten motor. Ja. Ja. Ska vi rida lite. Så. Jag ska äntligen trycka. Så. Så det här är en procedur som jag går själva har tagit fram för att fixa det här felet. Det var så att när de här bilarna kom och det här började hända, då ville de att man skulle byta hela den här enheten med motor och nackstödsjustering och allt. Och den kostade ju, ja, om det var 7-8 tusen kronor per sida. Och sen så började ju kanske mekanikerna tycka att ja, men det var väl onödigt. Det var ju inte så mycket fel på den. Det var ju mest att man behövde trimma det här kabelhöljet lite grann. Precis. Och så gjorde man det till en officiell Jaguar-procedur. Så det finns en sån här teknisk bulletin om hur man ska laga detta. Ser du? Motor är bortplockad nu. Så. Den ska ut med den andra. Så hela den wire ser du? Man drar ut vajer, den går genom plasthölje här. Och så ska man kolla först. Den ska vara så. Och så när man startar motor då snurrar vajer.
som i sin tur höjer och sänker. Ja. Nu ska vi på andra sidan. Så. Som ni ser så påminner den här vajern om en hastighetsmätarvajer. Precis, för de äldre bilar. Ja. Så. Så ska den sitta. Motor ska sitta under. Ja, och så skruvar han så. Ja. Ja. Så. Det ska vi lyfta upp. Så. Oj. Ja. Ja, vi ska lämna dig i fred med din stol nu, Denan, och sen så kan jag filma den och visa hur de fungerar sen när de fungerar. Ja, det får ni gärna göra.